Ja, hur funkar cellen? Strax ska vi ta och titta lite närmare på den där figuren. Först ska jag bara berätta att en vuxen människa har ungefär 100 000 miljarder celler i sin kropp. Och dagligen så är det så att vi får 200 000 nya celler. Och 200 000 celler försvinner ut i kroppen. Alltså, vi får lika många som det försvinner. Och det är bra att det är jämvikt på det här. Annars så skulle man ena dagen vara alldeles för stor med för många celler och nästa dag kanske bli alldeles för liten med för få celler. Ja, men hur håller nu kroppen koll på det här? Så att vi alltså har lagom många celler. Det ska vi kolla på. Med den här modellen så ska jag bara visa principen för hur kroppen håller koll på så att det är rätt antal celler i kroppen. Här ligger det nu en cell och jobbar. Efter ett tag så kommer det signaler till den här cellen. Och de signalerna kan säga, hallå, vi behöver fler celler som jobbar här. Och då händer det någonting. En cell kan dela på sig. Och jag ska visa hur det går till lite senare. Alltså en cell blir två celler. Ja, och när två celler arbetar, då är det fler som arbetar. Efter ett litet tag så ropar de andra cellerna, hallå, hallå, vi behöver fler celler som jobbar här. Okej, två celler blir fyra celler. Och det är en väldigt viktig sak för celler att de lyssnar på de andra cellerna. Fyra celler blir åtta celler. Åtta celler ska nu dela sig, för nu behövs det väldigt mycket som jobbar här. Då blir det 16 celler. De flesta cellerna i kroppen, de delar sig så där en 40 gånger. Här kan vi säga att de här cellerna bara ska dela på sig fyra gånger. Fyra gånger, okej, då har de här delat sig färdigt nu. Så då försvinner de här cellerna. Små, små, små delar försvinner de ut ur kroppen. Så där. Hej då! Ja, nu kan det ju faktiskt se ut som att det har tagit slut med celler här. Men nu kommer något fiffigt. Vi backar till, det fanns fyra celler. Och då kommer en stamcell. Och det fantastiska med en stamcell, den kan dela sig så att det blir en arbetscell och en stamcell. Arbetscellen, den läggs här. De andra som är fyra, de ska bli... Fyra ska ju då dela sig, så då blir de åtta. Och den här, den ska dela sig, blir två där. Så hela tiden hålls det på hela tiden med att stamcellen kommer att leverera en arbetscell. Cellerna lyssnar på varandra så att det är lagom mycket celler, att de delar sig lagom ofta. Ha! På det sättet håller kroppen koll på antal celler i kroppen. Fiffigt! Det finns ungefär 200 olika celler som jobbar med lite olika saker. Uppe på huvudet här finns det celler som gör hår, celler över hela kroppen som är hud och inne i kroppen så finns celler, muskelceller. Och här har vi lungceller. Om jag tar en lungcell och superförstorar den så skulle den se ut så här. Alltså i genomskärning har vi här nu en cell. En ganska vanlig cell ser ut så här med en yttre del och en inre del. Och den inre delen kallas för cellkärna. Och alla celler jobbar lite olika. Men just lungcell, om det här nu är det, så jobbar den med att få in syre till kroppen och koldioxid ut från kroppen. Alltså det är ju så att kroppens alla delar vill ha syre att jobba med. Och sen när de använt syret så blir det koldioxid. Och tack vare nu, alltså lungcellens sinnrika byggnad, så kan syret komma in i lungan, tas via lungan ut till blodet. Och blodet forslar sedan syret till alla kroppens delar. Och sen när det används så kommer koldioxiden, kommer farande med blodet till lungan och genom lungan och utandningsluften så blir jag av med koldioxiden. Ja,
Så ungefär jobbar en lungcell. Man kan säga att lungcellen är som lungans byggstenar. En muskelcell jobbar lite annorlunda. Alla små celler i muskeln, när de drar ihop sig, så drar hela muskeln ihop sig. Sen finns det celler i blodomloppet också. I blodet åker omkring celler, en del kallas för vita blodkroppar. Och de jobbar med att jaga iväg virus och bakterier och så. Men hur vet en cell hur den ska jobba och med vad den ska jobba? All information finns i cellkärnan. Här finns det något som heter kromosomer. Och i en kromosom så finns all information om vad cellen ska göra. Ja, all information om hela mig faktiskt. Men för att man ska kunna se all information så måste man ta kromosomen och dra ut den till en lång sträng och förstora den, superförstora den. Och då ser man att det är en DNA-sträng. Och DNA-strängen består av lite olika kvävebaser som har förkortningen ATCG. Och de här kvävebaserna, de sitter i lite olika ordning så här, och bildar tillsammans en slags kod. Och koden brukar man kalla då för en gen. Och den börjar här och slutar där. Och den har då en speciell information. Vi ska se vad den här informerar om. Ah, den här genen ger information om mitt hår, att det ska vara brunt. Och nästa gen, den talar om hur min näsa ska se ut och hur den ska byggas. Nästa gen är information om och mina ögon, att de ska vara blå. Alltså, här finns det då gener som talar om hur jag personligen ska se ut. Mina egna personliga gener. Sen finns det gener också som alla människor har likadana. En gen som berättar att cellen ska lyssna på signaler från de andra cellerna. Och här, ja, yrke. Just det. Den här genen talar om och ger information till cellen vad den ska jobba med. Om den nu ska jobba som lungcell eller om den ska jobba i blodet. Det här är då en liten pytteliten bit av en jättelång DNA-sträng som är hopkorvad, hopsnurrad så att det bildas en kromosom, ja, som ligger i cellen. I cellens kärna. Men vänta nu. Varje dag så får vi en massa nya celler. Alltså cellerna delar på sig och blir till två celler. Varje cell måste ju ha lika mycket information. Då måste ju varje kromosom här kopiera sig så att en kromosom blir två kromosomer och sen att de kan sticka iväg vid celldelningen. Ja! Nu ska jag visa hur den här kopieringen går till. Inne i cellen, runt alla DNA-spiraler, runt alla kromosomer, finns det lösa kvävebaser. Och det finns enzymer i cellkärnan också. Och de här enzymerna är någon slags hjälpare som har lite olika funktioner. Ska vi titta på? Då börjar det med att snurraren kommer och snurrar upp kromosomen så att det blir just en sån här DNA-sträng som är lätt att läsa. Sen kommer läsaren, väldigt viktigt. Den kollar alla kvävebaser, att de ligger rätt och allting ser bra ut. Bra, då kan klipparen, den enzymen kommer och klipper upp DNA-strängen sådär. Så hela vägen. Och det går till så att den här kvävebasen hakar av varandra. Så. Och då är det så fiffigt att det ligger kvävebaser här som kan haka på. Den C med G. Och på den här sidan så ska det vara A med T. Och den ska sitta där. Ja! Kvävebaserna har hittat varandra och så kommer det ett kantband här. Så, båda ska ha kvantband. Och nu börjar man se att det blir
2 stycken DNA-strängar av en. Den ska vara där, så där. Och de sitter där. Så där. Och sen håller du på så här så att det blir kopierat hela DNA-strängen. Och alla 46 kromosomerna som ligger där inne i cellkärnan, de kopieras samtidigt. Och titta här. Nu har det kopierats färdigt. En DNA-sträng har blivit 2 DNA-strängar. Och de är exakt kopior. Alltså, en kromosom har blivit 2 kromosomer. Och nu äntligen kan vi få se själva celldelningen. Och till det har jag en celldelningsmodell. Ja, nu finns det ju väldigt mycket kopierade kromosomer här. De här 6 kromosomerna här ska föreställa 46 kromosomer. Och det är lika många på den här sidan också. Mm. Så nu kan celldelningen börja. Och då dras cellen isär. Och nu har en cell blivit 2 celler. Och båda cellerna har lika många kromosomer och lika mycket information. Nu vet ni lite mer om hur celler funkar.